Vi får ofta frågan från besökare vad det här är för ett träd. Särskilt under sensommar och höst när runda brungröna frukter pryder det. Detta är en tysk mispel eller germansk mispel, Mespilus germanica, och den har sitt ursprung nere i södra Europa och vidare österut mot norra Iran. Under medeltiden var det ett uppskattat fruktträd där, just för frukternas skull. De användes till marmelader, sylt eller fruktvin. Mispen tillhör rosväxterna, precis som äpple och päron gör, och blommar med liknande blommor i maj-juni. Bladen är långsmala och på hösten blir de vackert gula. När de blir äldre får de knotiga, vackra grenar. Under växtsäsongen är frukterna hårda, beska och väldigt sträva. Men efter frost börjar de så smått de mjukna och blir allt sötare. Skördar du efter den första ordentliga frosten kan du använda dem till att göra just marmelader eller annat. Men frukterna går också att äta direkt om du plockar in dem och låter dem ligga svalt i några veckor. Fruktköttet blir då sött, brunt och lite degigt. Smakar lite som en blandning av äppelmos och fikonmarmelad. Eller kan du mitt i vintern gå ut och plocka och äta dem direkt från trädet.